Hej och välkomna till vad jag vet kommer att bli ett väldigt intressant samtal kring träbyggnad. Men innan vi kommer in på det samtalet så tänkte jag att börja med att upprepa någonting som en av våra regionchefer sa nyligen. Thomas Franzén. Han citerade nämligen FNs generalsekreterare Antonio Guterres. Bristen på ledarskap är kriminell. Och sen fortsätter på Sweco är det vi som leder och ska ta ansvar för att leda. Inte bara de uppdragen som vi har ansvar för utan att leda den förändring som behövs. Och Thomas har ju så väldigt rätt i det han säger och det han formulerar på ett väldigt bra och klokt sätt. För med tanke på den situationen som vi är i just nu med krig i vårt närområde som påverkar hela vår omvärld så är det är ännu viktigare att vi på allvar nu tar ledartröjan i klimatomställningen och utvecklingen av våra hållbara samhällen. Jag har i samtalet idag kring träbyggnad med mig här Elin Sjöstrand och Thomas Alsmarker. Jag tänker att jag kommer börja lämna en fråga till dig, här Thomas som är chef för innovation och forskning på svenskt trä. Och Du beskriver dig själv som konstruktör med en passion för hållbar utveckling och konsten att bygga i trä. Mm. Om du skulle beskriva trä för en person som inte kände till just det här materialet, hur skulle det låta? Då Då skulle jag likna det vid en knippe som är ganska mjuk när vi kramar om knippet så här och ganska styvt i andra riktningen. Och så funkar trä också. Det är eh, har olika egenskaper i olika riktningar, är mjukt, vinklet mot fibrerna och längs är ganska styvt. Det där kan man ju nyttja konstruktivt etc. Om man, kan också, man tar, fortsätter här med sugrören så suger ju vatten då och vatten eh, är ju genom en träd och det behöver man ju skydda. Men när trädet växer så är det ju bra att det kan suga vatten. Just det. För vatten, solenergin, och koldioxiden är liksom det som är input till trädet och det som det genererar är ju socker och syre. Det är det som vi kallar fotosyntesen. Så trä är ju ett cirkulärt material i sig mm. och ingår natur då ganska naturligt i fotosyntesen. Då har du varit på både utmaningarna och fördelarna med trä egentligen, på att beskriva det på ett bra sätt. Eh, Elin? Mm projektutveckling, chef för projektutveckling på Rikshem. Yes. Mm. Hur stark är din passion för trä och just träbyggande? Alltså jag, kanske passion är ett starkt ord. Jag skulle vilja säga att det kanske är lite mer utav en förälskelse. Ni vet där i början i en relation när man har eh, börjat lära känna varandra lite grann, men förhoppningarna är stora. Ungefär så skulle jag vilja beskriva min eh, relation till trä just nu. Och, ja. Och Det har ju väldigt mycket med att göra att just eh, trä har ju en självklar plats just nu när vi jobbar med klimatomställningen. Eh, med tanke på de materialegenskaper eh, som du har och eh, förnyelsebarheten. Men jag skulle också vilja säga att kanske en av de sakerna jag främst skulle luta mig på, det är ju att jag tror att trä kommer att bana vägen för industrialiseringen av branschen och driva så att säga, produktivitetsökningen eh, i allt högre utsträckning. Och det är ju någonting som branschen verkligen behöver. Mm. Mm. Spännande. Håkan hade en väldigt fin dragning här precis, där han nämnde både fördelar och utmaningar med träbyggande såklart. Har ni några spontana reaktioner på det Håkan pratade om? här? Det var en jättebra introduktion, tycker jag. Och mycket man kan reflektera över naturligtvis. Men som Håkan också säger, så kunskapen finns ju kunskapen om hur vi bygger i trä finns. Och man kan ibland höra frågan om går det här att bygga i trä? Och jag brukar faktiskt säga att, att upp till åtta våningar så är inte frågan huruvida det går att bygga i trä, utan frågan bör vara varför ska vi inte bygga det här i trä? Sen måste vi hantera olika frågor precis som man måste i alla material. Men, men kanske lite andra aspekter av de olika tekniska frågorna till exempel. Mm. Men kunskapen finns, den ska vara ut på ja. rätt ställe. Ja. Mogenheten i branschen pratar Håkan om egentligen, den, den finns, den börjar närma sig. Ja, ja och där, man hakar i den också så... Jag menar de flesta har uh, utfört hundratals uh, projekt i stål och betong men kanske inget i trä. och Det är klart att man är då lite frågande och osäker. Vad innebär det här? Mm. Och Då är det klart att om man då frågar fem olika leverantörer, om man frågar fem olika akustiker eller fem olika brandexperter och får lite olika svar så bygger ju det inte tryggheten utan det, det skapar ju snarare en osäkerhet. Så att jag, jag, tror, och jag har all respekt för den osäkerheten eh, eftersom det faktiskt handlar väldigt mycket om ovana. Just det. Och den må, vill vi i varje fall hjälpa till med från svensk träsida att skapa en ökad trygghet. Yeah. – Hade du några spontana på Håkans dragning, Elin? Äh, – Jag tänker lite grann på, hakar eh, på lite det du sa här, just det här med att det finns den här rädslan för vad det innebär att bygga trä. Nu är ju, tillhör ju Riksarm en av de som faktiskt har byggt en hel del i trä. Och Jag skulle vilja säga att när man har gjort det första gången så har man kommit över mycket av de här rädslorna. Man ser inte det som de stora hindren längre. Utan där kan det istället finnas andra saker som man står och brottas med som byggherre. Och Det kan ju vara allt ifrån att ja, men vi har en branschavtal som inte riktigt matchar med, oftast med hur, det rakt av, hur, hur det går till när man bygger med trä. Mm. Eller vi har andra betalplaner i projekten. Mm. Eller, eh, Ja, lite mer andra typer av liksom frågeställare. montage, hur blir det eh, när det regnar eller ja, dåligt väder? Ja. Den typen av frågeställningar. Så jag skulle vilja säga att bara man tar sig igång och, och, och så tror jag att mycket av de här initiala frågeställningarna som, är, som man ofta lyfter, som man ofta får höra, de tror jag att man ganska snabbt tar sig förbi. För det finns ju som sagt duktiga, kunniga experter inom de här områdena som mycket väl tar hand om det här mm. i, i planeringsskedena. Mm. Mm. <clears> Okej, <throat> lite det du sa innan också just kring det industriella träbyggandet. Mm. Och överhuvudtaget så, så ser jag i alla fall att, att vi, just på grund av att det finns en lite ovana kring träbyggandet, så finns det också en möjlighet mm. att påverka byggsektorn som helhet. Att ändra arbetssätt, mm. att ändra eh, olika saker. Och, och eh, det industriella, jag tycker det är, när vi pratar om det så handlar det ju inte bara om att man bygger en fabrik utan det måste vara industriellt hela vägen, hela flödet, hela vägen till färdig byggnad. Ja. Och, och eh, att det industriella måste ta ansats i rätt P, eh, i platsen där människor ska leva sina liv. Det är, som, det, är det som driver produktutvecklingen, ja. inte produktionsapparaten, ja. vilket jag kan känna att det är lite där som utgångspunkten många gånger är. Ja. Så att det, det, och det ger lite fel bild av det industriella? Mm. Ja, men Det kan jag hålla med om. Det kan vi hoppas på det vad gäller trä, men där tycker jag att trä ligger lite grann i, i framkant med att kunna vara ett mer flexibelt material att jobba med, just kopplat till flexibilitet. Om vi tittar på standardisering och industrialisering och jämför det med, en, med betongkonstruktion som vi naturligtvis också jobbar med, så, så ser vi ju där att vi har ju en större flexibilitet. Kanske inte så stor flexibilitet som vi skulle önska alla gånger, men ändå en ganska stor flexibilitet i en när vi ska göra det motsvarande resa med betalning. Ni var ju ändå ganska tidigt ute med att bygga trä på Rikshem. Ja. Vad var era drivkrafter just då när ni startade upp och bygga trä? Den absoluta drivkraften var just hållbarhetsfrågan för oss. Mm. Vi var ett nystartat bolag, relativt snabbväxande och hade svårt att samla bolaget runt omkring vissa frågor. Men en av de frågorna, kopplat till de utmaningar vi stod i där då, men en av de frågorna som vi kände att men den här tar vi, den här är viktig, det var just det att vi vill liksom vara en föregångare på mm. träbyggnation. Och sen så ska man inte sticka under stol med att det, det var ett, också ett affärsmässigt beslut. Mm. Just det här med att ha en, en byggnation där vi har korta produktionstider, eh, även om man inte kan tycka att fabriksproduktion inte ska ta för mycket plats, så, så har det ändå det har sin fördel med att det kortar produktionen ganska väsentligt och så naturligtvis också ett attraktivt pris. Eh, och sen så har ju vi som bolag också gjort ett aktivt val, att vi vill jobba för en ökad industrialisering, en ökad effektivisering av byggbranschen och väljer också väldigt mycket att jobba med med aktörer och partner som har det, den ansatsen själva. Många drivkrafter bakom, helt enkelt. Ja, ja precis. Härligt. Och Hållbarhet, det nämnde du också som en stark drivkraft, och en viktig aspekt då, att bygga i trä. Jag tänker, Thomas, hur, hur hållbart är det egentligen om skogsbruket nu inte är hållbart? Och vi är svaga på att återbruka trä. Är det fortsatt hållbart att bygga trä? Det var lite två frågor igen. Ja, eller? det var paketering. <laughs> precis. <laughs> Först och främst tycker jag den här frågan om hållbart skogsbruk är otroligt viktig att och liksom ta sig an. För det handlar om hela värdekedjan och i det här fallet hela trävärdekedjan. Och jag tycker också att det är otroligt viktigt att lyfta frågan kring vad är ett hållbart kalkbrott? Vad är ett hållbart hållbar gruvdrift? Vad är... Ja, och så vidare. Så vi måste ställa oss de frågorna oavsett material. Och jag tycker just när det gäller eh, trä så kan man väl ändå konstatera att under de senaste hundra åren så har vi aktivt skött skogen på ett sådant sätt att vi har dubbelt så mycket skog nu som vi hade för hundra år sedan. Så vi har kunnat tillgodose behoven under de hundra åren utan att äventyra våra behov idag och utan att behöva äventyra kommande generationers behov, vilket är i precis Gro Harlem Brundtlands definition av hållbarhet. Sen hela tiden, hur gör man det ännu bättre? Hur är man mer... Ja, hur vårdar man, värnar eh, miljöerna? Eh, och där finns ju väldigt mycket arbete som, som sker kring det. Och, och eh, vi har ju speciella känslor till skogen också och vi ser ett bestånd och så har man då avverkat det. Men vi ser inte kanske helheten. Om vi bara tittar på det beståndet så är det ju en sak, men vi måste titta på hela kanske skogsfastighetens... Eh, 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 vad heter det? Ja, hela skogsfastigheten som sådan och kanske hela landskapet när vi liksom resonerar kring, kring detta. När det gäller sen sekularitet och modularitet Ja. Ja. Det är kopplat till det industriella väldigt mycket tycker jag. För om vi, vi tänker nog många gånger om modularitet som, jag vi gör moduler, vi gör de här volymerna och så mm. gör vi koppling till modularitet. Men det är inte modularitet. Det är att man delar in det i legoklossar på en helt annan nivå, en mycket mindre skala. Och då går modularitet och cirkularitet hand i hand. Det är mm. plopparna i legot. Mm som ska vara standardiserade så du kan plocka ihop, plocka isär. Och Det är så vi kan också få en ännu mer effektiv process men också skapa mer förutsättningar för eh, cirkularitet. Håkan nämnde timmerhuset och det är ju ett bra exempel på modularitet just. Det är den skalan vi pratar om. Lätt monterbart, lätt demonterbart. Och Där är trä en, en god beståndsdel, helt enkelt. Ja, det tycker jag. Ja. Jag är ganska stolt över att kunna säga att vi på Sveke är ganska starka inom sjukhus och vårdbyggnader. Och, och Håkan nämnde ju just vårdbyggnader och, så där. och Och att man har gjort ganska mycket forskning kring det att trä faktiskt påverkar ens, ens välmående framåt. Både interiört, men också exteriört, tänker jag. Men vi bygger inte så mycket sjukhus eller vårdbyggnader kanske i trä än så länge. Det kommer börja öka. Håkan visade exempel på en. Men det, det kan ju säkert göras mer. Tror ni, vad finns det som hindrar oss till att bygga den här typen av byggnader i trä framåt? Finns det något som hindrar oss? ja fråga. Ja, eh, nej, men jag tror väl egentligen inte att det finns något som hindrar oss, utan jag tror väl att kanske de som har haft mest lycka i träbyggnation så här långt som har kommit. Så, det har ju framförallt gjorts mycket på bostadssidan också, man var inne på mm. också på skolsidan. Det är ändå så att säga eh, lite mindre element, men vi ser ju utomlands så finns det ju exempel på där man bygger mer kontorsbyggnader och annat i trä. Jag tror också att man kanske inte alltid behöver vara så otroligt att också utan man kan tillåta sig till exempel hybridbyggnader där man har kanske någon betongkärna och sen så bygger mm. man med trä för komma undan en del av de problem som man annars har. Mm. Så kanske det kan vara ett sätt. Hybrid att, ja, hybridvarianter, ja. precis, ja. det tror jag. ALF ERIKSON där också är också och kopplat till vad Håkan sa, med, med hur det påverkar oss som människor och generellt hur de miljöer som vi skapar, de livsmiljöer vi skapar, mm. hur, hur det påverkar oss människor. Vi glömmer många gånger bort mm. det tycker jag. Mm. Och naturligtvis också då hur, hur materialiteten påverkar oss, känslan mm. av material, mm. eh, när jag berör, när jag ser. Och det är klart att ja, vi, vi har forskningsprojekt kring detta om, om det går liksom att vederlägga mm. på något, någon form av vetenskaplig ja, grund. Ja. Men, men att det påverkar oss, det är ingen tvekan om det. Och, och när det gäller sjukhus eller andra byggnader, men oftast är det kanske delar av, av de byggnaderna var i fall väldigt känsliga för eh, vibrationer och den typen ja, av, eh, av... utmaningarna. Precis. Ja. Eh, och då handlar det om att åter återkomma en väldigt hög styrhet. Mm. Och, och eh, då är det kanske just de här hybridlösningarna som man ska titta på. Mm. Eh, så att eh, det, ja, men... det, ja, det, det sitter väl rätt mycket här i huvudet, ja. överhuvudtaget. Ja, men det gör det väl generellt i alla omställningar egentligen. Ja. Det är liksom en mental resa man ska mm. göra eh, framåt. Och I en mental resa ser du faktiskt, vi ser ju fler och fler företag nu, både eh, privata men också offentliga aktörer, då, som, som tar fram nu träbyggnadsstrategier, egentligen, kanske liknande som ni gjort på Rikshem, eh, eh, och träbyggnadspolicies eh, och allting för att liksom påskynda och komma framåt i frågan. Men sen hörde vi, och vi hörde inte minst Håkan prata om lönsamheten i de här projekten, svårigheterna, utmaningarna. Både försäkringsfrågor, det kan vara brand, det kan vara fukt, akustik och alla de här delarna. Hur kan vi få framdrift? Hur kan vi hjälpa till i branschen att få framdrift kring träbyggnation? Ja, Jag har också. Jag skulle mer kunna prata. att prata om det så här. Liksom. <tryckning> ja. Det här är ett sätt. Eh, nej, men jag tror att det, man måste göra på olika nivåer. naturligtvis Nu drivs ju väldigt mycket av klimatarbetet. Det eh, drivs ju ganska hårt från finansieringssidan. Så att Det är ju en, ett sätt att, säga, att trycka på, till exempel oss då, som byggherrar att vi går mer mot så att säga, klimatsmarta val i vår produktion. Eh, men sen så tror jag väl också att en av de viktigaste frågorna när vi ska bygga mer i trä, det är ju att vi får regelverk som är anpassade till den här typen av byggnation och kanske också mer till industrialiserade processer. Eh, att det finns bidrag för de som vill starta upp eh, träbyggnation, kanske kopplat till en, aha, någon form av fabriksbyggnad så, så att det inte blir de här jättetunga investeringarna som någon enskild aktör ska ta och någon byggherre som inte vill ta risken att beställa. Det blir någon slags moment 22, utan jag tror att man måste se det som en del av att alltså man omvandlar Sveriges industri även inom den här branschen. Att man ger bidrag till företag som vill kunna starta upp för att vi som byggherrar ska kunna känna oss säkra för att de ska kunna göra sina satsningar. Det tror jag är en av de sakerna som är viktig. Sen tror jag också då att kommunerna måste, ska man, ska man ta sig igenom den här omställningen så tror jag att från kommunala sidan också måste backa från särkraven. Lite därför att vi är inte i en fas där man kan bygga hur som helst, med vad som helst och ändå göra det effektivt, utan det kommer att kosta pengar då. Ja. Ska vi kunna ta oss igenom den här utvecklingsfasen, så måste man nog tillåta branschen att mogna lite grann, och då ta bort en del av särkraven, som kan göra det omöjligt ibland för ett projekt att realiseras. Mm. Jättebra exempel. <hör> Nej, men jag tror också det här med... Jag menar, vi ska vara klimatneutrala 2045, det har Sverige skrivit under. Ja och många kommuner säger att vi ska vara klimatneutrala redan 2030. Jag brukar ta Malmö som exempel mm. och det är klart att, att om en kommun, vi är 290 kommuner jag pratar bara om er nu mm. men jag har ändå Malmö som exempel här, äh, säger att vi ska vara en klimatneutral bygg och 2030. Och de aktörer, och de leverantörer och de entreprenörer som inte kan bidra till att Malmö når det målet kommer ju inte ha något uppdrag där. Så det är en otrolig drivkraft, mm. marknadsmässig drivkraft för att nå dit. Mm. Och, och um, Det här med regelverk och så vidare och särkrav, alltså egentligen är det ju tillämpningen av regelverket, mm. för det är egentligen hur olika personer, individer på olika kommuner tolkar det här. Mm. För det är inte så att det står inte ett ord om något material i regelverket, Nej. utan det är eh, tolkningar som olika personer gör av, på olika grunder naturligtvis. Mm. Och, och eh, det, det, nu, nu arbetas det ju med möjligheternas byggregler och eh, jag ser faktiskt en risk i att, att vi får ett mer detaljerat regelverk. Mm. Och då hämmar det liksom kreativitet och innovation. Mm. Uh, och det, det vill inte jag gärna se, utan tvärtom. Det finns väldigt många olika lösningar. Ja, fast samtidigt så tror jag man måste komma ihåg att för att skapa förutsättningar för ett projekt som... Det tar ju nästan tio år, 5-10 ja. år från Axel Limpa. Mm. Uh, kommuner har bytt politiker var fjärde år, till mm. exempel. Uh, vi måste ha stabila förutsättningar för att mm, kunna veta vad vi, vad vi jobbar med. Så att jag tror att det är en balansgång där mellan styrt och kreativt. Det, det är absolut... <klipp> En, en Tänk på jämvikten så att ja. du helgar ja. Men, men det, det är också vad som är sjukdomen och vad som är symptomet mm. liksom. att, att vi, vi har en tillämpning av det där var och en vill göra lite på sitt sätt mm. och det ställer ju Precis. till det naturligtvis. Mm. Och det är klart att, att om man har ett väldigt detaljstyrt regelverk då går det inte att ha någon annan åsikt även om man sitter då på mm. en kommun. Mm. Men, men det riskerar ju som sagt då att hämma innovationskraften. Mm. Men, men det låter som i alla hållbarhetsfrågor, och det är liksom det som tar oss framåt i samarbete och mm. att vi alla aktörer i branschen på något sätt försöker göra sin del mm. och, och utmana kanske sin del i ja. produktionskedjan. Egentligen. Och lyhördheten ja. mellan parterna. Ja. Ja. Mm. Toppen. Mm. Vad, vad tror ni då med er kompetens och erfarenhet nu kring, kring träbyggnation på lite olika sätt? Här? Vad är de viktigaste frågorna att fokusera på för träbyggande för att den ska fortsätta utvecklas nu i en positiv riktning här framåt? Om man skulle plocka ut någon sån här riktig... Det här är en nyckel just nu, där vi står i utvecklingen. Finns det någon sån? Ja, det är svårt att välja en, skulle jag vi vilja Få säga. Jag har fått ta två. Precis. <laughs> nej. Eh, nej, men jag tror att... Jag tror att, att, att trä har så att säga, framtiden för sig. Så att jag tror att Det är så mycket initiativ på gång så det kommer att komma. Men en mm. av de sakerna som är viktigt tror jag det är att, säga, att, kanske inte har så mycket med själva träbyggnationen att göra, men att branschen på något vis mognar så att vi kan ta oss över de här vanligaste fördomarna. Precis som vi pratade om här innan, så varje material har ju sina problem. Mm. Trä har sina, både fördelar och nackdelar. Att man så att säga, kan mentalt i, i byggbranschen också acceptera trä som en bra lösning. Men sen så tror jag att det handlar väldigt mycket om att skapa förutsättningar för eh, träbyggnation, alltså precis som jag var inne på för att skapa förutsättningar för aktörer att välja träbyggnation, skapa förutsättningar att mm. kunna effektivisera sina produktionskedjor eh, till exempel, för att skapa en effektivitet, en lönsamhet i processen mm. som kan konkurrera på ett, på ett bra sätt med till exempel betongsidan. Då. <tryck> Thomas, har du något där? <tryck> Nej, men eh, få ut kunskapen få ut kunskapen på rätt ställe mm. och döda sanningarna. Mm. Det uppstår snabbt sanningar, ja. som, inom situationstecken- så, som vi kan bidra till att mm. ta död på. Mm. Och det här är ett bra exempel på det, när vi, när vi pratar träbyggnation helt mm. enkelt, och får ut kunskap på mm. det sättet. Det är jättebra. Slutligen, om ni skulle få beskriva ett, ett riktigt drömprojekt i trä, vad är det då, Thomas? Den är ju inte är alltid så ofta som man blir nu får lite ställd. Du, får drömma, du får drömma här nu. Ja. Ja. Nej, men äh, äh, det, det är äh, egentligen oavsett materialet så, så är det liksom lite ett, ett projekt ska ta ansats i de människor som som är tänkta att arbeta eller ska bo i, i den här. Och, och att äh, äh, de människorna ska också ha råd att bo. Och det ska vara en träbyggnad som, som tar tag i dig. Mm. Det, det, det är liksom sensuella nästan. Känslan, lukten. Och där... Äh arkitektur och teknik går hand i hand. Att Det är inte det ena eller det andra. Och arkitektur handlar om en helhet och, och där liksom eh, material och byggnad och de som ska bo där verkligen går hand i hand. Mm. Sen vad det är för typ av byggnad, det är en annan... Ja. – ja, Du beskrev det jättefint beskrivet. Det kan vara vilken byggnad som helst. Ja. Bananen. Har du ett drömprojekt i trä? Eh, ja, det är svårt att säga någonting som... Men du beskrev det så otroligt fint här. <laughs> <laughs> eh, nej, men jag tror i såna fall att det kanske skulle, om jag skulle få välja att inte säga drömprojekt, men en drömaktör som bygger tillsammans med oss i trä, så skulle jag vilja önska att ha en aktör som är stabil, som kan materialet väldigt väl, som är en trygg aktör, som har gjort det förut och kan bidra in och skapa så att säga, värde i våra projekt genom just den här kunskapen som du beskriver. Mm. Eh, där man också kan utgå ifrån platsen och från, från verksamheten som ska finnas där. Det vill säga att det finns en hög flexibilitet i materialet. Att det finns en, en, en möjlighet att ha råd också med det här fantastiska arkitektoniska som man oftast vill ha med i ett projekt. Men som lätt, kanske lätt bantas bort mm. av, av randiga och rutiga skäl. Så det är väl där någonstans jag skulle vilja se att jag skulle lägga min önskelista. Härligt. Ja. Det är skönt att man får önska lite. Ja, ja, nej, men Jag bara tänkte haka okay, i det här också, liksom att det är lätt att då säga att det, det är konstigt, det låter dyrt, det låter liksom ja. men alltså, då ska vi ändå komma ihåg att åka runt i Sverige, och liksom de, de här enkla husen, de röda stugorna med vita knutar, stugan. Mm. de hade verkligen inte mycket pengar, nej. men det fanns en omsorg kring det. Mm. Så att det, är, det är lätt att vi gör den kopplingen. Mm. Jag tycker det handlar väldigt mycket om vilken inställning vi har när vi går, tar oss an det. Titta på Drängastugorna. Ja. <laughs> mm. Härligt. Jag, eh, tiden går fort när man har roligt, helt mm. enkelt. Stort tack för att ni kunde ta er hit och, och snacka träbyggnad med oss här på Sveko. Eh, Elin Rikshem och Thomas från Svenskt och jag hoppas att ni kikar på detta nu allihopa i era grupper och fortsätter den här diskussionen kring träbyggnation. Det finns mycket kvar att utveckla precis som vi har pratat om här så, så kan vi hjälpa till i omställningen. Och jag tänkte eh, koppla tillbaka på det som jag eh, inledde med egentligen. att eh, det är på Sweco, vi det är vi som leder. Och vi ska ta ansvar för att leda och inte bara de uppdragen som vi har ansvar för utan vi ska leda också den förändringen som behövs i detta läge som vi är i. Stort tack för att ni lyssnade.